Lavin Eskandar blev det första offret i skolattacken i Trollhättan. Han har hyllats som en hjälte och på begravningen för ungefär 2 veckor sedan släppte hans familj iväg 4 vita fredsduvor. Nu berättar Lavins bror Leit att en av duvorna återvänder till graven varje dag. Ja, den har kommit tillbaka varje dag. Den har varit där varje dag sedan dess. Och liksom bara varit där. Och exakt vid graven, liksom inte några meter ifrån. Den är exakt vid graven. Och vi är helt fascinerade. Vi fattar inte mycket. Liksom. För de andra har ju flygit tillbaka till sin ägare. Som alla duvor ska göra. Och vi har pratat med många som äger duvor. Och de har sagt att det inte finns någon chans att duvorna inte flyger tillbaka till där de alltså, alltid bott. Men den här har väl liksom varit kvar där. Familjen kallar duvan för Lavin och brodern menar att det känns som att Lavin är nära när den dyker upp.